5, 4, 3, 2, 1, 0. We have liftoff. Ja, hej och välkomna till Rymdstudion där vi under den närmsta timmen framöver ska prata om den nära förestående uppskjutningen av vår svenska astronaut Marcus Wandt. Jag heter Anna Olin Cardell och har fått den stora äran att leda det här programmet. Och vi kommer ha studion här full med gäster och vi kommer även få träffa spännande gäster på plats på Kennedy Space Center i Florida. Ja, vi ska naturligtvis då prata om Marcus väg mot den internationella rymdstationen. Lite om den forskning han kommer bedriva under sina 14 dagar i omloppsbana. Vad rymden betyder för våra vardagsliv, men även rymden ur ett säkerhetspolitiskt perspektiv. Man kanske inte tänker på det, men rymden är ju helt avgörande för livet här på jorden. Ja, främst så ska vi prata om de möjligheter som en rymdfärd ger för svensk del. Det är ju en helt unik dag idag. Det är vår andra svenska astronaut genom tiderna som ska skickas ut i rymden. Senast var det ju Christer Fuglesang. Nu är det civilingenjören, fallskärmsjägaren och stridspiloten och testpiloten från Saab som blev en av de 17 utvalda i hård konkurrens av 22 500 andra sökande till denna nya europeiska astronautgrupp. Marcus Wandts uppdrag kallas inom ESA för Munin och anspelar på guden Odens korp i den nordiska mytologin. Och precis som korpen ska Marcus utflyga runt jorden och komma tillbaka med information till oss. Den 17 januari, alltså idag, närmare bestämt 23:11 svensk tid, är det dags för uppskjutning. Och här i Rymdstudion ska ni få följa med på de sista spännande förberedelserna och möta några av de främsta svenska experterna inom rymddomänen. Så mina vänner, nedräkningen har börjat. Ja, och att vi står här idag, det är ett samarbete mellan Rymdstyrelsen, Swedish Space Corporation och Försvarsmakten. Och Saab är från näringslivet den största medfinansiären och står också bakom dagens sändning. Så varmt välkommen Christian Hedelin, strategichef på Saab. Tack så jättemycket, kul att vara här. En sån här dag, hur är det? Du känner ju Marcus och han är ju medarbetare till dig. Vad tänker ni och kollegorna på Saab idag? Ja, men det är ju såklart jättespännande och man är ju jättestolt att ha en Saab-kollega som blir andra svenska astronauter i rymden. Så det är ju jättekul. Sen är det lite kul att han är chalmerist också. Jag har också läst på Chalmers, så att Christer Fuglesang från KTH nu har vi en chalmerist i rymden. Mm. Vad betyder det då att Marcus är svensk och har jobbat både inom Försvarsmakten och försvarsindustrin? Ja, men jag tycker det är jättebra. Det sätter ju Sverige på kartan på ett helt annat sätt med den exponering man får som astronaut. Och sen så tycker jag också att det sätter då vår industriella förmåga i fokus igen. Och vi kommer väl tillbaka till det senare, vilket är jätteviktigt. Och sen så tycker jag att, jag menar, Marcus har en perfekt bakgrund som astronaut. Han är både liksom stridspilot, civilingenjör, testpilot. Det kan ju inte bli bättre. Han är som klippt och skuren. Som klippt och skuren. För rollen. Rymden är ju ändå en hel del sci-fi och känns ju ganska långt bort för de flesta av oss av förklarliga skäl. Men har en stor inverkan som jag nämnde på vår vardag. Kan du beskriva lite hur? Jo, men det stämmer. Jag menar, de flesta delar av samhället har faktiskt väldigt, där spelar rymddomänen en väldigt stor roll. Allt ifrån tillförlitliga väderprognoser, tidsangivelser, jordobservation men också navigation. Så varje dag som vi navigerar till en ny okänd adress använder vi rymden. Mm. Så många kanske gjorde det på vägen hit, morse, ja. Definitivt. Mm. Ja, vi är ju här i studion i Stockholm. Marcus Wandt själv har fram tills nu befunnit sig i karantän på hemlig ort. Och idag förflyttas då astronauterna till Kennedy Space Center. Och på plats i Florida har vi rymdentusiasten, rymdpoddaren tillika vår utsända reporter Marcus Pettersson. Så hur är stämningen på plats nu då i Florida, undrar vi. Tack Anna! Ja. Jag befinner mig alltså här på Cocoa Beach, strax utanför Kennedy Space Center i Florida. Här bakom mig befinner sig den mer än 70 meter höga och 500 000 kilo tunga Falcon 9-raketen från SpaceX. Med den raketen så kommer Marcus Wandt tillsammans med sina kollegor Walter Validei från Italien,
Alper Gezeravci från Turkiet och Michael Lopez Allegri från USA att åka till den internationella rymdstationen på Axiom Space mission AX3. Och det är inte bara jag som befinner mig här såklart. Självklart är det väldigt många svenskar på plats och stämningen är på topp trots att vi har haft ett lite dåligt väder de senaste dagarna. Det har nämligen regnat lite här, men enligt rapporter så ligger den senaste planeringen kvar. Så uppskjutningen sker klockan 17.11, vilket betyder 23.11 svensk tid för er som är där hemma. Och såklart så behöver inte lite regn vara ett hinder för en raketuppskjutning. Vi var många av oss svenskar här på plats som häromdagen fick bevittna den SpaceX-uppskjutning av Starlink som skedde bara några kilometer här bakom oss. Vi stod där i mörkret, tittar upp för att se denna fantastiska uppskjutning som är ett bra förberedelse inför det vi ska få se här om en liten stund med Marcus. Och nu så är det ju bara några timmar kvar till dess att Marcus stiger in i Dragon-kapseln och nedräkningen kan börja. Och i väntan på det så kommer vi att prata med några av de svenskar som är på plats här på Cocoa Beach inför detta. Så vi är snart tillbaka från Florida. Ja, vi får se vilka prominenta gäster som Marcus lyckas fånga där på plats i Florida. Christian, varför är rymden så viktig för Sverige som nation och varför är den viktig för er på Saab? Ja, om vi börjar med Sverige som nation så, som jag sa, så alla delar av samhället kan dra nytta av rymddomänen. Och vi har även ett väldigt bra geografiskt läge och en väldigt innovativ och kunnig industri och ett industriellt ekosystem. Så för det så blir det en väldigt viktig roll för Sverige och vi har stora möjligheter att göra mer i rymden. För oss på Saab så är det här en väldigt, väldigt viktig domän för våra kunder och försvarsmakten, svenska försvarsmakten. Där allt ifrån bättre lägesbild, bättre kommunikation och navigation blir helt avgörande för nuvarande och framtida försvarsförmåga. Mm. Så därför är det viktigt för Saab och för Sverige. Vi har ju hållit på med rymden sedan 50-60-talet. Varför upplever vi sån rymdfeber just nu? Jag tror framförallt det att rymden har blivit mycket mer tillgänglig. För drygt 10 år sedan så kostade den 500 000 per kilogram som man ville skicka upp i rymden. Vi är nu nere i under 10 000 kronor per uppskickat kilogram i omloppsbana. Så det har gjort att det finns mycket större möjligheter att faktiskt utnyttja rymden till de olika delar som man vill göra som industriföretag eller myndighet. Så tillgängligheten är helt annorlunda nu. Det är mixat med att all elektronik har blivit mycket mindre och gör att det finns mycket större möjligheter att göra fantastiska banbrytande innovationer. Vi har bara sett början. Ja, härligt. Astronauterna brukar ju få välja ut en rad föremål som de får ta med sig som på något sätt har någon anknytning till dem. Och jag vet att Marcus har valt ut en liten modell av flygplanet Gripen. Vart hoppas du att den där ska hamna när han kommer tillbaka? Ja, det får väl Marcus själv bestämma, men själv så tycker jag att Tekniska museet här i Stockholm är en jättebra plattform. För där kommer många unga, nyfikna ungdomar och tittar och där vet jag också att vi har en liten rymdsektion med Christer Fugelsans attiraljer. Så hade jag fått välja så hade jag valt Tekniska museet i Stockholm. Mm. Men stolt förstås att det finns en liten Gripen snart uppe i rymden. Absolut. Ja, vi ska strax fortsätta prata om den svenska rymdindustrin och våra förmågor med fler gäster här i studion. Men först ska vi tillbaka en sväng till Florida. För att rymden har blivit mer tillgänglig för fler, det är de flesta överens om. Vi vet ju till exempel att SpaceX-raketen som ska möjliggöra rymdturism utvecklas för fullt. Elon Musk själv säger att vi kommer vara på Mars innan 2030. Än så länge är det ju väldigt få utvalda som får göra den här resan och urvalsprocessen är rigid. Och träningen tar vanligtvis mer än 2 år. Marcus däremot har gjort det här på några få månader. En som verkligen vet hur det känns så här timmarna innan man kliver in i kapseln, ja det är Christer Fuglesang och honom har Marcus träffat i Florida. Ja, och vi är tillbaka här i Florida och vi kan ju tänka oss nu att Marcus har en hel del att göra här innan uppskjutningen. Men också att han kanske känner sig lite pirrig, för killen ska ju ändå åka upp till rymden alldeles snart. Och en som vet hur det känns, det är ju vår tidigare astronaut Christer Fuglesang. Och Christer, du som sagt, du har ju gjort detta förr, inte riktigt på samma slags raket, men ändå haft samma känsla inför så här en uppskjutning. Hur känner man så här några timmar innan man åker upp? Ja, man är ganska fokuserad såklart. Men ofta, så jag säger, de har också tagit ganska lugnt sista dagarna. Men man
Okej, man tittar på sina papper och förbereder sig så att man känner sig riktigt väl förberedd. Men det är inte något hektiskt program. Umgås, ha det kul. Det är en förväntan, härlig förväntanskänsla. Lite pirrigt såklart, för att jag menar, det är något nytt man ska göra och det är ju lite riskabelt, det är det trots allt. Men mest är det, wow, nu ska det snart hända. Man har förberett sig så mycket, man känner sig säker på att jag klarar av det här som händer. Men klart, är det någonting med raketen, okej, det är ingenting jag kan göra någonting åt. Då får man ta det. Och när du åkte upp, liksom, kan du minnas den här sista minuterna innan, okej, nu ska jag faktiskt verkligen åka upp till rymden? Liksom. Hur mår man där inne inför en sån grej? Ja, men det känns bra. Det är klart att man sitter i raketen fastspänd och sådär. Och det är inte så mycket att göra under en ganska lång tid. Man snackar lite och tar det lugnt. Och så, men när det väl börjar röra på sig, wow, nu händer det. Liksom, ja, då blir det ju lite extra pirrigt. Det blir det ju alltså. Förr i tiden var ju astronauter mycket stridspiloter och det var liksom en viss sorts folk. Det har förändrats lite. Så hur ser framtidens astronauter ut? Vilka tror du kommer vara de som åker upp till rymden i framtiden? Det kommer vara rätt mycket samma typ av människor som idag. Det vill säga, det är forskare, ingenjörer, det är läkare som ofta har forskning också. Då, och det är piloter, det är det fortfarande. En tredjedel, det är bakgrund som stridspiloter, för de är väldigt duktiga på liksom, operativt. Man vill ha duktiga människor operativt. Men det kommer att komma mer och mer, kallar det då vanliga människor, icke-tekniska bakgrunder. Folk som åker upp kanske från mera konstnärliga synvinklar, författare, poeter. Det kommer bli folk som åker upp som turister. Det kommer utvecklas en turistnäring. Det kommer vara folk som åker upp som liksom serva de som åker upp som turister. Så att det kommer liksom utvecklas så att det är mer och mer alla kategorier av bakgrunder och folk som åker upp. Härligt, och jag hoppas inte helt ute för mig då. Men då tänker jag så här, snart så är det nedräkning, snart ska Marcus skickas upp i rymden. Från det att starten går tills de är på ISS, hur lång tid tar det? I det här fallet tar det 36 timmar. Men det är ingenting som är liksom någon naturlag på något sätt, utan det har att göra med massa olika faktorer. De har valt det här därför att då får de, tror jag, en extra startförsök om det inte går idag, utan då kan man prova imorgon också. Och sen så kommer de fram och dockar till rymdstationen vid en bekväm tid för de som är på rymdstationen. Det är liksom deras förmiddag där. De behöver inte gå upp mitt i natten eller något sånt där. Tack så hemskt mycket, Christer. Och vi får väl helt enkelt hoppas att Marcus kommer iväg i tid så att vi som är kvar här på marken får se detta hända på plats och inte behöver se det från tvn om några veckor. Tillbaka till dig, Anna. Ja, tack Marcus. Man undrar ju, tror du att Christer är avundsjuk nu på Marcus Wandt och att han själv vill vara i den där kapseln? Ja, lite avundsjuk är nog allt Christer, men samtidigt är det ganska skönt tror jag för Christer att stå på marken i Cocoa Beach och titta på det här fantastiska uppskjutningen som vi hoppas bli av nu. Mm. Ja, han har ju första parkett. Han har första paket, ja, definitivt. Mm. Ja, och som vi hörde så ska ju alltså Marcus upp till den internationella rymdstationen ISS som har legat i omloppsbanan runt jorden i 25 år och varit bemannad i 20 utav dessa. Och det tar alltså 1,5 timme för ISS att göra ett varv runt jorden. I de här sista förberedelserna så hålls ju astronauterna avskilda, men vi har såklart träffat Marcus Wandt tidigare och han har då berättat varför vi behöver vara i rymden och hur det kommer sig att vi har en svensk ombord. I believe that the reason why Sweden got this mission is that Sweden was very decisive and quickly could reach a cooperation between government, academia, industry and the Swedish armed forces as well. To have the S-range spaceport and to have the capability to launch orbital satellites from Sweden is important not only for Sweden, it's important for Europe. This is the first European continental launch site ever. It has a lot of capabilities and also possibilities. Now we just need to utilize those.
There's a large interest of going to the moon and also to Mars, but first the moon globally. And I don't see why Sweden couldn't be a part of that. We have a lot of capabilities and technology that we could apply right away. So by doing the European cooperation and making sure that we're a part of exploring, but then also building a continuous presence on the moon is something that I think we should do. By taking this step into and doing this mission and the growing interest I'm seeing in Sweden right now for space, I would say that Sweden very soon could consider itself to be a space nation. Ja, Sverige som rymdnation, det är väl en otroligt lockande tanke. Och om man förr i tiden åkte till rymden för att sätta ner en flagga på månen, så gör man det nu för att få mer kunskap om livet på jorden. Enligt analysföretaget Euroconsult så omsätter den globala rymdekonomin idag $370 miljarder. 2,5 svensk statsbudget. Och vi ska nu prata med gästerna här i studion om hur Sverige kan bli en rymdnation att räkna med och varför vi ska bli där. Så varmt välkomna. Ni representerar ju tre olika delar av eller intressenter inom rymddomänen. Linda, du är innovationschef på Swedish Space Corporation, en internationell leverantör av rymdtjänster. Christer, du är ställföreträdande generaldirektör på myndigheten Rymdstyrelsen. Och så har vi Christian med, som vi har träffat tidigare i programmet, som representerar försvarsindustrin. Om vi börjar med Linda och Christer som är nya gäster här då, kan ni beskriva lite ytterligare vad ni jobbar med till vardags? Ja, Swedish Space Corporation, eller SSC i folkmun, är ett globalt företag. Vi befinner oss över hela världen. Vi har ett av världens största nätverk av markstationer där vi tillhandahåller kommunikationstjänster för satellit. Esrange tror jag många av er redan känner till, där vi bedriver viktig forskning med hjälp av våra sondraketer och ballongmissioner. Och sen hörde ni också Marcus tala nyss om vår förmåga att snart skjuta upp satelliter från Esrange, vilket blir en otroligt viktig europeisk och svensk förmåga. Mm. Det kommer vi prata mer om. Christer, Rymdstyrelsen, ja, berätta lite om vilka ni är. Vi är då Sveriges expertmyndighet inom rymdområdet, och vi finansierar all statlig forskning och teknikutveckling inom rymdområdet. En stor del av verksamheten sker inom ESA, det europeiska rymdsamarbetet, men även inom EU:s rymdprogram. Vi stöder RK i många frågor som gäller Sveriges position inom EU. Vi har nationella program inom forskning och teknikutveckling, och inte minst ansvar har vi också skola och utbildning, där vi tar fram mycket material till grundskolan och till lärare och elever. Nu låter det som ni är jättemånga, men det vet jag att ni inte är. Hur många jobbar på Rymdstyrelsen? Ja, jag ställde den frågan när vi träffades för första gången, och du gissade på 250. Våran sminkösa gissade på 103 när jag frågade i morse. Men vi är 27 personer, sist jag räknade, och vi är alldeles för få. Vi skulle behöva vara så ni vill fler. Bli fler. Det kanske blir det efter det här, tänker jag. Ja, för att göra ett bra jobb. Mycket uppmärksamhet nu. Vad har vi då som land för styrkor och förmågor som vi kan bygga på? Linda. Det fantastiska med svensk rymdsektor är att vi har den otroliga bredden. Allt ifrån våra starka universitet som bedriver forskning och även delaktiga i våra olika rymdprojekt och rymdprogram. Vi har institutionen för rymdfysik. Vi har en fantastisk samling startups i Sverige som nu får allt mer intresse för rymdbranschen. Sen har vi också, vi har en kommersiell bredd. Allt ifrån att utveckla små komponenter till raketmotorer, till världens största globala nätverk av markstationer, och snart ska vi även skjuta upp satelliter från Esrange. Mm. Så att vi har en fantastisk möjlighet att kunna bredda oss än mer. Mm. Christian, vad säger du om våra förmågor? Ja, nej, men jag håller med. Vi är en väldigt innovativ nation. Vi har också nära samarbeten mellan akademi, industri och myndighet, vilket jag ser som en garant, eller många gånger ger upphov till de här nya banbrytande lösningarna. Ett exempel som vi har varit delaktiga i från Saab var uppskjutningen av en navigationssatellit faktiskt mitten av november tillsammans med OAC Clyde Space, ett svensk-brittiskt bolag, och en amerikansk satellitoperatör Orbcom, och naturligtvis använde också vi en Falcon 9-raket för att komma upp omlopp. Så att vi kan göra jättemycket, men vi borde göra mer. Mm.
Vi ska fortsätta prata om Sverige och rymden och vad vi borde göra mer. Men nu ska vi få några inspel till från Florida. En som är på plats för uppskjutningen är Sveriges rymdminister Mats Persson. Och Marcus Wands rymdresa är ju inte bara någonting som det har arbetats väldigt intensivt med, utan det har också gått väldigt fort. Hur gick det till för att vi skulle komma hit här idag? Det här har gått i rekordfart. Det har aldrig gått så snabbt att få upp en astronaut i rymden som vi har lyckats med Marcus Wandt. Och det är helt enkelt för att det öppnades upp en möjlighet för Sverige att få upp en ny astronaut i rymden, och då tog vi den. Och hur har samarbetet inom Sverige sett ut för att göra det här? Det här är väl när Sverige är som bäst. Vi är ju ett litet land. Vi vet att vi inte är störst av alla länder. Och då har vi, alla goda krafter har jobbat tillsammans för att få det här på plats. Så att det är regeringen, det är statliga myndigheter och det är det privata näringslivet som tillsammans har bestämt sig och varit väldigt, väldigt bestämda för att vi vill lyckas med detta. Och vad betyder det då att vi lyckades med detta? Vad betyder det för oss? Jag tror det betyder jättemycket för Sverige. För det första sätter det Sverige på kartan. Många andra länder är avundsjuka på Sverige och vi är i stora sammanhang. För det andra tror jag det är en viktig förebild för unga människor. Där vi ju vill att fler ungdomar väljer de tekniska ämnena. Och där rymden såklart kan vara en förebild att vi har en svensk astronaut. Och för det tredje såklart forskning. Vi kan bedriva och studera forskning på ett sätt som vi inte kan göra på jorden. Inte minst när det gäller läkemedel och hälsa. Och slutligen då, nu är vi ju här i Florida. Hur känns det att vara på plats inför den här uppskjutningen? Det känns fantastiskt, och jag tror det är många som när man var liten tittade på filmer om rymden, som har varit fascinerade av rymden. Och att få vara på plats och bevittna det här känns jättehäftigt. Tack. Marcus Wandts resa med Axiom är ett resultat av snabbt arbete och framförallt ett bra samarbete mellan regeringen, försvaret, industrin, ESA och inte minst Rymdstyrelsen. Anna Ratzman är generaldirektör på Rymdstyrelsen och en av dem som drivit igenom detta. Så Anna, varför ska vi ha en svensk i rymden? Ja, det har flera skäl till det, men en av de, tycker jag, nästan största skälen är att det är en sån otrolig inspiration. Vi vet det från alla unga, att veta att kunna drömma om att kunna komma upp i rymden. Här har vi en person som då har lyckats med det. Han läste teknik, han blev ingenjör och så småningom kunde han faktiskt bli astronaut. Det är fantastiskt. Och det ökar också intresset för rymden, som jag tycker är viktigt. För rymden, alla satelliter i rymden bildar en infrastruktur av och levererar massor med data som är jättenyttig för kommunikation, för jordobservation och allt möjligt det här. Han ska dels göra svenska experiment, och då är det då från Uppsala universitet, så är det en forskare som bland annat då tittar på stamceller. För det är så att när man ska förstå någonting hur det hänger samman, och så har man inte tyngdkraften, för det är tyngdlöshet uppe på internationella rymdstationen, då kan man förstå bättre sammanhang hur det funkar och sådana här saker. Så det är jätteviktigt. Det är en sak. En annan är kopplat till KTH, som är kopplat till hur kroppen reagerar i sådana här typer av utrymmen, och hjärnan, och hur ska man kunna anpassa sånt här boende eller trånga boende överhuvudtaget till människor och vad man gör. Och där är Marcus verkligen själv då försökskanin, kan man säga. Och sen har han experiment med en dansk astronauten, för det är en dansk astronaut som är överbefälhavare där uppe. Så de tillsammans har experiment som är då man gör tillsammans. Plus massor med experiment som står och rullar på internationella rymdstationen. Så att han har över 82 timmars forskning på 2 veckor. Vilket är enormt mycket, för det går massor med tid till att träna och sköta om internationella rymdstationen. Så han kommer ha mer än fullt upp. Vad är dina förhoppningar på vad detta ska leda till, att Marcus, eller att vi har en ny svensk i rymden nu? Jag hoppas att fler ska bli nyfikna och förstå vad rymden kan ge till oss människor på jorden. För rymdens infrastruktur, den är till för oss på jorden. Så att vi ska förstå det. Jag hoppas att bara det blir ett antal ungdomar som börjar läsa matte, fysik och intressera sig på det, så är det en stor vinst. Så för varje person som gör det, så är det liksom verkligen succé. Men plus att då få stora intresset från allmänheten. Så man inte tycker rymden är konstig och mystisk, utan man förstår vilken nytta vi har av det och vad bra det är för oss att göra det. Ja, tack så mycket för det, Linda. Vi vet ju att Marcus ska utföra en hel del forskningsprojekt väl ute i omloppsbanan. Kan du berätta lite om vad det är han ska göra? Jo, ett av de här experimenten är lätt
av Elena Koslova från Uppsala universitet som har en ganska spännande resa skulle jag säga. Det här experimentet är nu uppe med Marcus i 2 veckor på internationella rymdstationen. Några av de stamceller som befinner sig i experimenten har faktiskt varit i rymden vid 2 tillfällen. Tidigare bland annat genom SSCs sondraketmissioner från S-Range. Där vi då har hjälpt till att ta fram experimentet och sen skjutit upp det i en rymdmiljö. Och det fina med det här resultatet är egentligen att de här stamcellerna visar att de blir mer produktiva och delar sig bättre i rymdmiljön. Och ännu mer fantastiskt är att när de väl är tillbaka på jorden igen så fortsätter de uppvisa då den här positiva effekten. Och den här forskningen är otroligt viktig när det kommer till degenerativa sjukdomar som till exempel Alzheimer och Parkinson. Mm. Spännande. Vi pratade lite om rymdekonomin, att den är väldigt stark och växer väldigt kraftigt. 2,5 svensk statsbudget. Och det mesta av det här är privata pengar. Hur kan en liten nation som Sverige hävda oss inom rymddomänen? Ja, vi kan bli mycket bättre på det. Utav de här 350 miljarder euro som rymden omsätter, sig ungefär 10%. Det som vi traditionellt kallar för rymden, raketer, satelliter, parabolantenner och system som tar hand om informationen. Absolut största delen är tjänster och tjänstutveckling. Och där är vi inte speciellt bra i Sverige. Där kan vi bli mycket bättre. Mm. Vi behöver riskkapital kan vi säga. Men vi har ändå haft en lång tradition i Sverige. Vi har ju, som du har nämnt och som vi har hört flera gånger, S-Range. Vi har Rymdstyrelsen. Vi har flera framgångsrika rymdentreprenörer. Hur tänker ni kring vårt unika geografiska läge, våra förmågor? Och hur ska vi kunna få mer luft under vingarna? Alltså, vi får komma. Sverige har en unik förmåga här. När vi började sända upp satelliter i bana från S-Range, då blir vi nummer 2 i Europa. Frankrike har den kapaciteten med sin rymdhamn nere i Kourou. Men annars har vi hela kedjan. Från att utveckla satelliter, de här nyttolastarna, instrumenten som sitter på satelliterna, drifta de här i bana, ta ner informationen, förädla den till beslutsunderlag och till tjänster. Det är inte många som har det och det ska vi värna om faktiskt. Det är en unik förmåga. Mm. Säger du, Christian? Nej, men om man lägger till här, jag tycker förutom att vi har ett teknikekosystem och en innovationskraft som möjliggör mycket mer inom rymden, så har vi också ett geografiskt läge som är unikt. Så även om Frankrike också har en rymduppskjutningsförmåga, så kommer S-Range bli den första i denna delen av Atlanten i Europa. Och det tycker jag är en otroligt viktig del, inte bara utifrån att det är kul och viktigt att kunna skjuta upp satellit, men det är även en del i vår rådighet och vår security of supply. På ren svenska. Så det tycker jag är jätteviktigt. Men är det sant att ni tänker försöka skjuta upp satelliter även från flygplan? Ja, nej, men vi har faktiskt sådana studier på gång där vi ser hur vi skulle faktiskt kunna använda Gripen-flygplan exempelvis som en plattform att skjuta upp satelliter från. Mm. Så studier pågår. Jag tror att vi kommer skjuta upp satelliter från S-Range först. Men det finns definitivt en sådan möjlighet. Jag tror att det är viktigt att tillägga den här kontexten att samtidigt som vi skapar oss den här förmågan, vilket är fantastiskt, är det också viktigt att vi tar ett ansvar. Vi har problem med att vi ser de här omloppsbanorna runt jorden. Det blir allt mer trångt och vi får allt mer rymdskrot. Där håller vi på idag med ett jätteintressant innovationsprojekt för att lösa de problemen och ha koll på de problemen. Men också de här gröna utvecklingen där S-Range idag också är en stor testanläggning för nästa generations raketteknik och gröna bränslen. Så att vi gör det här på ett miljömässigt sätt. Jätteviktigt. Hur viktigt är det med resiliensen, tänker jag, nu där det blir då väldigt mycket fler satelliter i omloppsbana kring jorden, Linda? Ja, det är oerhört viktigt och det pågår väldigt många olika initiativ nu. Det blir ju lavinartade konsekvenser om det sker någonting i en omloppsbana som vi måste jobba mer proaktivt med och se till att vi får kontroll över det här. Och får också de lagar och regleringar som behövs när en satellit tillverkar en satellit så att den antingen kommer ner till jorden igen på ett kontrollerat säkert sätt eller skjuts ut i graveyard orbit. Mm.
Du nämnde just klimatarbete. Hur kan rymdteknologin hjälpa oss i vårt hållbarhetsarbete? Ja, men de satellit och de jordobservationsbilderna och den översikten över jordklotet som vi får med hjälp av satelliter är ju oerhört viktigt för att nå FNs hållbarhetsmål. Det är en förutsättning för att vi ska kunna klara av de utmaningarna. Dels så kan vi se till historiken men också se i aktuell dagsbild över hur det ser ut i våra hav, hur isarna smälter till jordbruk, urbanisering, till dagsaktuella bilder. Så att det är en absolut en nyckel för att nå en grön omställning. Jag kan väl lägga till där att den satelliten som vi sköt upp i november förra året har ju som en av huvuduppgifterna är att underlätta för handelsflottorna runt omkring på jorden att navigera bättre och mer effektivt. Så att man kan faktiskt på det sättet också bidra till lägre utsläpp per lastenhet om man mäter. Genom att färdas smartare. Genom att färdas smartare och också komma just i tid då det finns plats i hamnarna. Mm. Jag får med att det var någon som sa att ungefär 90% av det som vi hittar och läser om i IPCCs rapport, klimatrapporter, är baserat på data från rymdsystemen. Och bland annat det stora europeiska klimatövervakande systemet Copernicus. Mm. Det är väldigt viktigt. Om nu rymden då blir ännu viktigare i en framtid, behöver vi också en tydligare statlig rymdpolitik skulle du säga? Ja, det kanske vi behöver och jag tror att främst är det ju samordningen mellan vad ska jag säga, blåljusmyndigheter, mellan försvarsmakten och mellan den privata och civila delen av verksamheten. Alla satelliter är egentligen per definition, alltså dual use som man säger, det kan användas både för civila ändamål men de kan också användas för utav försvarsmakten för deras ändamål. Så att den koordineringen tror vi är väldigt viktig för att man ska använda skattebetalarnas pengar på ett effektivt sätt. Mm. Och om den här utvecklingen nu ska bli av, då behöver vi mycket kompetens. Hur viktig blir Marcus rymdresa utifrån ett kompetensförsörjningsperspektiv, Linda? Ja, det finns ett brett register på, liksom ringar på vattnet för den här fantastiska möjligheten för Sverige och för Marcus själv såklart. Då, otroligt prestigefullt. Tänk alla ungdomar som får se det här och uppleva det här. Så det är allt ifrån den inspiration som den här resan ger men också att vi behöver den här framtida kompetensen. Vi behöver redan nu i grundskoleålder skapa den uppmärksamheten så att de söker de här utbildningarna. Och med tanke på det så behöver vi inte bara rymdingenjörer, vi behöver alla typer av kompetenser och olika nationaliteter och bakgrunder för att bedriva rymdverksamheten framåt. Mm. Ja, och vi behöver vidareutbilda skulle jag säga. Många utav Sveriges statstjänstemän, om det är i kommuner eller landsting eller regioner, så att de verkligen vet vad som går att göra med data från rymdsystem. Mm. Och det är vi inte heller speciellt bra på i Sverige. Nej. Där kan vi bli mycket bättre. Vad får vi inte missa nu då med det här gyllene tillfället som du pratar om när Marcus Wandt åker ut i rymden? Vad ska vi komma ihåg och dra nytta av? Nej, men jag tycker mycket bra sagt så här tidigare. Men det är framförallt det att rymden ger upp till väldigt stora möjligheter. Oavsett om man är ett företag eller en myndighet. Och det tycker jag det här sätter fingret på. Och jag hoppas att den uppmärksamheten då kan fortsätta att driva på idéer kring hur vi kan ta det här framåt. Mm. Och skapa nya internationella samarbeten. Mm. För mycket av det som sker i rymden är inte Sverige eller bara Europa, utan det bygger på internationella samarbeten. Jätteviktigt, ja. Mm. Christian, Linda och Christer, tusen tack för att ni var med och pratade om det här i studion idag. Tack själv. Tack själv. Ja, rymden är ju alltså inte viktig bara då för forskning och civil användning. En aspekt på rymden som har blivit smärtsamt uppenbar på senaste åren är hur viktig denna domän är för vårt försvar och vår säkerhet. Hittills har då internationella avtal och samarbeten lett arbetet med rymden. Men kommer vi kunna förlita oss på det i en framtid? Det ska vi alldeles strax prata mer om här i studion. Sedan 2020 är rymden en militär domän och i Sverige har Försvarsmakten sedan 2 år tillbaka en rymdchef som ligger under flygvapnet. Och på plats i Florida har Marcus Pettersson träffat försvarets rymdchef Ella Karlsson.
Jag står alltså här med Ella Karlsson och Ella är försvarets rymdchef. Och då frågade Ella, Ella, varför behöver försvaret en rymdchef? Man behöver en rymdchef för att hålla ihop och leda det arbetet som vi gör nu inom Försvarsmakten. Det är som så att för 2 år sedan så fick flygvapnet ansvaret för att utveckla rymddomänen. Och då behöver man ju någon som håller ihop där, någon som leder det här arbetet. Och det är ju jag då som är rymdchef. Och då kan man fråga sig, vad är då behovet? Och det som är så bra här är att vi har gjort ett förarbete. Det genomfördes en studie för ungefär 10 år sedan där man genomlyste hela området och kikade på vad Försvarsmakten har för behov och tog fram rekommendationer. Och det är utifrån de här rekommendationerna som vi arbetar. Så mitt ansvar är att bygga rymdförmågor till alla försvarsgrenar, till armén, till flygvapnet och till marinen. Och varför behöver Sverige en närvaro i rymden? Rymdtjänster utgör idag många viktiga samhällsnyttiga funktioner som till exempel kommunikation, det är navigering, tidsangivelser som vi kan använda i bankväsendet, i energiförsörjningen och annat. Och de här kritiska nyttorna, vi har ju skapat ett väldigt stort beroende utav de här och då gäller det att säkerställa att vi kan nyttja de här förmågorna. Och vi har också sett att det är väldigt värdefullt att ha en omvärldsbevakning. Som till exempel i kriget i Ukraina så såg man ju långa konvojer av fordon och materiell och personal precis innan invasionen för ungefär 2 år sedan. Och det är ju som så att satelliter, de passerar ju inga gränser. Det finns ju inga gränser uppe i rymden. Vilket gör att de kan inhämta information globalt sett. Vilket vi tror kan vara väldigt värdefullt för att få den här omvärldsuppfattningen och detektera de här förändringarna i normalbilden. Som sagt, du är ju då rymdchef, så vad innebär själva jobbet? Vad innebär det att vara rymdchef? Mycket handlar ju om att samverka med andra. Det är ju som så att rymd är en lagsport, it's a team sport. Så vi samverkar med myndigheter, organisationer, företag och nationella och internationella partners. Och med tanke på samverkan då, hur skulle du beskriva er Försvarsmaktens inblandning i att vi är här idag, alltså i Marcus Wandts rymdresa och utskjutningen av honom? Jo, det är ju som så att Marcus Wandt, han är ju officer. Han är överstelöjtnant i flygvapnet. Han är flygförare, det vill säga stridspilot. Och numera tjänstledig då. Han har jobbat vid Saab i många år. Och vi tror ju nu när vi bygger upp våra rymdverksamhet att han kommer bidra med sin erfarenhet, med sina kunskaper. Vi tror det kommer främja vår rekrytering och stärka våra samarbeten både nationellt och internationellt. Så det kommer skapa ett enormt mervärde för oss. Ja, och här i studion har nu fått in 2 nya gäster. Varmt välkomna Jenny Gardner från Saab och Peter Sturesson, överstelöjtnant Försvarsmakten. Peter, du är flyg- och rymdstrateg på Försvarsmakten, doktor i teknisk fysik, flygingenjör och har jobbat med strategifrågor kring rymden i många år. Bland annat det som vi hörde Ella nämna här tidigare. Mm. Och Jenny, du är direktör för framtida förmågor och innovation på Saab med en bakgrund inom militära ledningssystem. Och du ledde också etableringen av en kunskapshubb i Storbritannien med satsning på forskning. Då. Trevligt att ha med i programmet. Tack. Tack för att vara här. Ja, Sveriges nationella rymdstrategi som nämndes i inslaget. Peter, du har ju verkligen haft ett finger med i spelet här. Kan du berätta lite om den? Ja, men det är ju ett dokument som egentligen samlar alla politiska målsättningar. Egentligen för den bredd som vi hörde i den tidigare panelen här. Och som också försöker formulera de målsättningar som sedan alla olika myndigheter och initiativ som rör rymden kan så att säga, ta tag i och använda som ledstång. Mm. Och vi hörde också på Folk och Försvar hur Paul Jonsson tidigare sa att det här med innovationskraft och civil teknik, det är väldigt avgörande på slagfältet. Att vi har en betydande teknikskuld i Sverige och att vi ska använda banbrytande civil teknologi för vår ökade försvarsförmåga. Och han nämnde specifikt också rymdbaserade tjänster. Kan du beskriva lite, Jenny, hur det civila och försvarsmässiga delarna av rymden överlappar varandra?
ja, de civila och försvarsmässiga förmågorna överlappar varandra väldigt mycket. Och man kan säga att det gör dem på olika sätt. Ett sätt är ju precis som man nämnt så här tidigare, att vi är väldigt beroende av rymden för vår infrastruktur på jorden. Och det är vi ju både det civila men också i det militära. Och det betyder då att vi måste skydda den här infrastrukturen. Vi måste skydda det vi har i rymden. Så det är någonting som är gemensamt. En annan sak som gemensamt mellan det civila och det militära, det är ju också teknikutveckling. Jag jobbar ju väldigt mycket med teknikutveckling. Och vi ser ju nu hur det civila driver teknikutveckling i rymden. Medan tidigare så kanske det var mer då det statliga och liksom försvarsinvesteringar som drev kommersiell teknik. Och idag hänger det här ihop. Så att man kan säga att det här har ju blivit både civil och försvarsteknik har kommit närmare varandra. Vi är mer integrerade helt enkelt. Rymden är en lagsport alltså? Det är absolut som vi hörde. Det är absolut sant, och det är nog just de kommersiella mekanismerna som har gjort att utvecklingen kan gå mycket fortare. För att samverkan har nog alltid funnits egentligen under hela rymdåldern. Men man har liksom ändrat spelreglerna nu, vilket också skapar nya möjligheter. Mm. Hur samarbetar ni då med varandra, försvarsindustrin och försvarsmakten? Ja, vi har ju ett långt samarbete tillsammans. Det är ju ända sedan 1937 då Saab bildades. Och man kan säga inom stridsflygområdet så har vi ju kanske vårt djupaste samarbete. Och vi gör ju det genom våra formella rollspel med att vi försöker formulera våra behov och sen försöker industrin då leverera dem. Men det som gör att vi kanske är särskilt duktiga i Sverige är ju att vi kan både jobba med våra formella roller där vi håller varandra lite på ett armlängdsavstånd, men också sitta ner så här egentligen och prata om detaljer och vad som verkligen kan göra oss lite bättre än andra. Och Saab är ett innovativt och högteknologiskt bolag, och en av de formerna som vi väldigt mycket vurmar för, det är också samarbete runt forskning och utveckling i det som kallas för Triple Helix. Och Triple Helix handlar om just att statlig verksamhet, till exempel försvarsmakten då, industri, till exempel Saab, och även då akademi jobbar tillsammans. Och det här levererar både bra forskning, bra nya produkter, men också kan man säga växer hela ekonomin i samhället. Så det är ett väldigt positivt sätt att just, som vi sa, och göra lagspel. Hur viktigt är att alla de här tre delarna finns i Sverige? Ja, men det är viktigt, för man representerar både olika roller och lite olika kompetenser. Och jag tror att man kan backa tillbaka och säga att vi är ju små, vi är ett litet land, så vi är inte så många personer samlat. Jag tycker storleken på Rymdstyrelsen är illustrerande om man tittar på vad 27 personer kan åstadkomma jämfört med motsvarande myndigheter i andra länder. Och så måste vi tänka i alla led. Både försvarsmakten, vi kan inte vara hur många som helst, och det kan nog inte ni heller. Ja, man kan knyta tillbaka också till den rymdstrategi som du nämnde här i frågan, första frågan. Att det handlar också om att skapa konkurrenskraft. Att skapa den här tekniska utvecklingen och förmågan i landet så att vi är attraktiva internationellt och kan jobba då med andra länder. Mm. Hur viktig är den konkurrenskraften för möjligheten att rekrytera till exempel till försvaret? Jo, men den är jätteviktig. Alltså, av flera skäl. Dels är det ju så att vi vill ju såklart rekrytera de bästa. Det vill säkert ni också. Men man kan också tänka sig att det finns ett stort överlapp mellan vad som är en bra kommersiell produkt och vad som ger en bra militär förmåga. Och det överlappet är så pass stort att vi är intresserade av samma kompetenser i grunden, men från lite olika perspektiv. Mm. Skulle ni säga att rymden idag är militariserad? Ja, i allra högsta grad. Den har egentligen alltid varit det. Det är nästan där det började. Alltså att när NASA bildades så var ju det amerikanska flygvapnet lite skeptiska, för de hade ju redan dragit igång. Men man skulle kunna också säga att rymden civiliseras nu tack vare framväxten av många fler länder än våra stormakterna och alla kommersiella aktörer. Ja, man kan ju prata, vi bara pratar till exempel om satelliter. Den första satelliten skickades upp, det var Sputnik 1957, och det var första föremålet i rymden på det sättet då. Och idag pratar vi om att vi har fungerande satelliter som är mer än 7 000 till 8 000 satelliter. Vi kommer se mycket fler satelliter i rymden också framöver. Och också man tänker då på att stora delar av de här satelliterna har olika funktioner.
Och vi har till exempelvis då militärt registrerade satelliter. Cirka 10% av de som skickas upp har varit registrerade som militära satelliter. Så då kan vi säga att vi har ungefär 200 nya då de senaste 2 åren, 400. Och det är ju det som händer ovanför oss. Så att det här är ju, kan man väl säga att det är en militarisering. Men igen, precis som du sa, 10%. Sen har vi väldigt mycket kommersiell och civil teknik upp i rymden också. Ja, vi ska fortsätta det här samtalet, men först ska vi tillbaka en sväng till Florida, för jag vet att vår reporter på plats har fångat Saabs vd Mikael Johansson, som ska få berätta lite om vilken roll Saab har spelat i att göra Marcus mission möjlig. Så hur känns det att vara här idag? Fantastiskt kul. Det är ju inte så ofta vi skickar upp en svensk astronaut i rymden förstås, och det gör det inte sämre att Marcus Vanto är chefstestpilot på Saab. Och en väldigt duktig sådan, så det är fantastiskt kul att se att han nu får ta det här steget. Och vilken roll har Saab spelat i den här missionen? Nej, men det är klart att det är Marcus själv som har på egna meriter blivit uttagen och gjort antagligen fantastiskt bra från sig i alla tester man går igenom. Det var väl över 20 000 som sökte den här typen av roll att bli astronaut. Men han har ju ett väldigt avancerat jobb på Saab, så att vara chefstestpilot för stridsflyg för Gripen och vara ingenjör också är ju väldigt avancerat. Så förhoppningsvis har vi hjälpt till att förbereda honom för det. Varför är det då viktigt för Saab och för svensk rymdindustri i stort att vi har en närvaro i rymden? Alltså rymden blir ju mer och mer ett område som vi inte kan vara utan, både när det gäller kommunikation, navigation, men också faktiskt kopplat till försvar och säkerhet, och det är den bransch vi verkar i. Och rymden blir ett sätt att ha koll på läget, om man får uttrycka sig så. Och vi jobbar ju med systemintegration och sensorsystem för att visa våra kunder hur man kan veta vad som sker runt omkring sig. Och då blir rymden en viktig del i det som domän. Så vi jobbar både med att ta in information från rymden, men också att faktiskt bidra med sensorer på satelliter som kan skapa lägesbild. Så det här kommer att bli allt viktigare framöver, även för försvar och säkerhet. Och slutligen då, vad tror du att Marcus, att han är i rymden, vad det betyder för svensk rymd? Nej, men det är klart att det inspirerar ju väldigt många unga människor att både kanske titta på vad Marcus har för bakgrund, men ingenjörsyrket, matematik, men också vad som är möjligt om man är väldigt, väldigt duktig och driven i vad man vill göra i livet. Så jag hoppas att det skapar större intresse för rymden och att Sverige hamnar mycket på kartan, för vi har mycket duktiga människor i forskningsområdet kopplat till rymd idag. Ja, tack gänget från Florida. Jag tänkte på det, Peter. Det här med rymden har ju tidigare varit astronomiskt dyrt, men du hävdar att vi kan få ganska mycket försvarsförmåga för liten peng. Förklara det för oss. Mm. Jo, men precis som vi hört tidigare så är det mycket billigare nu att skjuta upp satelliter. De har blivit mindre effektivare och raketerna är mycket billigare. Och det är också så att vi i Sverige har haft en tradition av att tillverka små, billiga, effektiva satelliter relativt många andra länder redan nu. Men det är också så att eftersom rymden är en lagsport, så kan man själv se till att bli väldigt bra på några få saker. Och sen ser man till att samarbeta med andra och lägga samman de här förmågorna så att man själv får en mycket större utväxling än vad man själv har investerat. Mm. Och från ett försvarsperspektiv så tycker ju vi att det är väldigt spännande att just jobba med rymdbolag. Och det är ett gott område att kunna samarbeta runt. Det är många väldigt högt specialiserade bolag som kan bidra. Vilka specifika hot är det ni ser som man inom rymddomänen då har identifierat? Ja, det finns ju ett antal hot. Det finns ju då hotet när det gäller den försvarsmaterial som vi har idag. Det vill säga det att det blir bättre, effektivare och snabbare med att använda rymddata. Och det måste vi ta hänsyn till. Sen finns det hotet också mot infrastrukturen i rymden, det vill säga mot själva satelliterna, att man stör eller förstör. Och sist men inte minst så är då hotet också att vi hela tiden har satelliter som flyger ovanför oss i rymden och tittar helt enkelt ner på oss, vad vi gör. Finns det någon plats på jorden idag som man inte kan se från satelliterna? Ja, då ska man vara under vattnet. Man är lite längre ner under vattnet. Då, bra bit ner. Ja, då syns man inte. Men hur ska vi försvara oss då mot de här hoten som du beskriver?
Ja, det ena man kan göra det är att fortsätta att stödja den politiska nivån, att fortsätta verka för stabilitet och fred i rymden. Det är det första. Det andra är att genom vanlig egentligen förmågeutveckling inom försvarsteknik se till att utveckla motmedel och olika förmågor att neka de där hoten. Allt ifrån manövrerande satelliter eller till olika metoder för att de här överflygningarna inte ska ge någon effekt till exempel. Vi jobbar till exempelvis med då en rymdlägesbild där man ger möjligheten att se upp i rymden vad det är som passerar och också ett ledningssystem till det som använder olika sensorer för att kunna granska det här. Mm. Ska Sverige ha en egen rymdförsvarsförmåga? Det är rimligt att tänka sig, och är det rimligt att tänka sig att vi inte har det? Man kan ju ställa en motfråga, det är egentligen varför skulle vi inte försöka försvara den domänen när vi försvarar alla andra? Och om vi inte gör det, varför ska vi förlita oss till att andra gör det? Jag tror att vi måste göra det. Vi har inget val eftersom vi har just det här till exempel underrättelsehotet mot oss som vi precis hörde. Och vårt beroende av rymden är ju så att säga ett delat beroende med många andra. Sen kan man ju säga att vi behöver det för egen del. Men sen också internationella samarbeten så behöver vi ha med oss förmåga för att kunna arbeta tillsammans med andra länder på ett bra sätt. Vi har ju varit med i ESA, European Space Agency, på den civila sidan då i många år. Men till exempelvis vid ett inträde i NATO så behöver vi komma med förmåga. Är rymddomänen viktig i ett NATO-samarbete? Ja, absolut. Eftersom NATO själv tar ju väldigt få egna tillgångar. Utan man är ju beroende av de tillgångar som medlemsländerna kommer in med. Det är det som läggs samman i den gemensamma planeringen. Så där är det ett oerhört värde om vi då som ny medlem också kommer in med förmågor som väldigt få andra har. Och NATO har då i sitt strategiska koncept också sagt att man ska satsa mer just på rymden. Mm. Hur viktigt är det för kompetensbyggnad? Vi var inne på det tidigare. För försvarets kompetensbyggnad, för er kompetensbyggnad. Att rymddomänen är en aktiv del av försvaret. Jo, men det är en fantastisk grund för kompetensuppbyggnad. Vi kan ju ta Marcus Wandt som ett bra exempel. Man kan se en individ som kan utbilda sig och så att säga, utveckla sin karriär inom försvarsmakten så tillvida att man kan väljas ut bland den här enorma mängden människor. Och det är också så att en uppsändning är ju så att säga, det är en sån sammanvägd liksom, teknisk prestation. Så att allt som krävs för att klara det kan också göra nytta i väldigt många andra delar av försvarsmaktens materiel och verksamhet. Och rymden är ju svårt. Det är, alltså, det är mörkt, det är vakuum, det är rymdskrot, det är rymdväder. Det är ett väldigt besvärlig miljö, så att det blir väldigt svår teknik. Och det är ju inspirerande. Så att det är väldigt viktigt tror jag för just kunskapsuppbyggnad. Och det är liksom intressant och utmanande. En viktig del för Sverige. Mm. Hur viktigt är det att vi kanske ser bortom den här lite romantiserade bilden som vi kan ha utav rymden och skapar samförstånd och mer av klarsyn? Jo, men jag tror att det är precis som du säger, att när vi blickar ut mot rymden och ser den här vackra estetiska liksom, bilden, så blir vi ju djupt berörda, många av oss. Men jag tror att vi kan bli lika berörda just av den tekniska grund som möjliggör att vi kan vara i rymden. Att vi vågar sätta astronauter på toppen av en raket och skicka ut dem. Och där finns det otroligt mycket man kan fascineras av. Kanske hellre än rymden som en referens till alla gamla rymdfilmer. Mm. Mm. Ja, från vårt perspektiv, vi ser ju klarsynt på rymden som också någonting som kan ge oss en försvarsförmåga. Så att det nämndes ju till exempelvis vår satellit Ymir 1 som skickades upp i november, som är en navigationssatellit. Men den teknologin kan till exempel användas i försvarssammanhang. Så att det här hänger ju ihop. Så att jag tror att det är bra att vi har lite inspiration runt det här som är både svårt och utmanande och ha lite bakgrund. Mm. Jag har förstått det, Jenny, att du som ung ville bli stridspilot. Skulle du vilja byta plats med Marcus Wandt idag? Jajamän, ge honom mitt telefonnummer, jag tvekar inte en sekund. Vad säger du, Peter? Absolut, men jag skulle gärna vilja ha den där förberedelsetiden. Ja, lite grann kanske. Och ni kanske tänker på det hemma, att vi har ju faktiskt haft en svensk kvinna, om vi ska vara helt ärliga, i rymden tidigare. Jessica Meyer var ju amerikanskt utsänd via NASA, men med svensk bakgrund. Så vi har haft en svensk kvinna i rymden ändå. Jag har förstått det som att hon också ligger på listan för att få åka till månen på nästa uppdrag. Så det blir spännande. Spännande. Hur kommer ni följa uppskjutningen i natt?
Ja, men med stort intresse och kanske en öl från förr. Kommer absolut klistrad till tv-rutan. Och då är det så här att det är ju ändå ett litet tag kvar. Så jag tänker om man behöver någonting att underhålla sig med. Har ni några era bästa rymdfilmstips? Jag tycker ju Närkontakt och tredje graden fortfarande står sig väl. Vad är ni? Ja, igår, idag, imorgon, Star Wars, Stjärnornas krig. Ja. Alla filmerna. Ja, ni har några timmar och bencha lite film innan det är dags för uppskjutningen. Och på plats i Florida har vi ju idag haft vår rymdpoddare och rymdfantast. Så Marcus, du kan väl också ge oss ditt bästa rymdfilmstips. Tack Anna för frågan. Rätt svar är självklart Alien. Eller Det våras för rymden om man nu är på det humöret. Och vi får väl se om det är tillfälle för oss som är här att titta på film. Alla Axioms besökare kommer ju om ett tag här att skeppas ut på Kennedy Space Center där vi sätts på läktare för att därifrån kunna se på när Marcus skickas upp i rymden. Och med det sagt så är det alltså dags för oss att börja göra oss i ordning, sätta på oss våra kläder och ge oss iväg. Och sen så hoppas vi då att det snart slutar regna här i The Sunshine State. Och med det så säger jag tack och hej från oss i Florida. Ja, tack så mycket för rapporteringen på plats i Florida och tack gästerna här i studion. Ja, nu är det bara timmar kvar. Tack till er som har följt oss i rymdstudion där vi utforskat den historiska uppskjutningen av Sveriges andra egna astronaut genom tiderna och de oändliga möjligheterna som rymdekonomin för med sig. Och precis som i de där storslagna rymdfilmerna som vi alla älskar så står vi nu på randen mellan fiktion och verklighet. Och vår strävan efter kunskap och vår nyfikenhet den för oss längre än någonsin tidigare. Ni kan alltså följa uppskjutningen live ikväll hos Axiom. Och tills nästa gång, fortsätt blicka mot stjärnorna och drömma stort. Och sista ordet för den här sändningen, ja, det går till dagens huvudperson. Vi säger varmt lycka till, Marcus Wandt. Hej, Marcus Wandt här i karantänanläggningen här i Florida. Jag är otroligt hedrad att få ansvaret att genomföra det här. För det är inte jag som åker till rymden utan det är Sverige och Europa och generellt sett mänskligheten när vi skickar upp människor i rymden. Det jag hoppas är ju att man bibehåller nyfikenheten och att jag på något sätt kan komma tillbaka och berätta om det här. Och sen hoppas att väldigt många fler får komma upp framöver och att det bara accelererar. Och också imponerad, jag är otroligt imponerad av om man tittar på Sverige hur fort det har gått. Och om man tittar på den beslutsamhet som Sverige hade i det här och den samarbetsförmåga som vi har inom nationen där man ser hur myndigheter och akademi och industri och alla kommer tillsammans och gör det här. Det är otroligt imponerande och det gör mig väldigt stolt. Annars hade vi inte kommit upp nu och jag hoppas ni hänger med på resan. Ha det så bra, Sverige!